Okay, los kommen wir hier mal. Maybe this is the start of a winning streak. Waterfront strategy. Okay. Mal, wo war first round dann? Det betyder att vi får springa runt I riften ett tag då. Så att man kan få dö på den här Marwan. Då kan vi fortsätta. Konstigt som det kan ha spåna. Margon dör. Nu kan man inte gärna ta den. Se hur många zombies blir över. Blir det några zombies över? Ja då. Det blir det. Bra att det blir zombies över. Ute I Waterfront igen då. Fortsätta med den här strategin. Det är inga problem alls. Hmm.
lights. Well. I'm gonna count that as a win. Jag skulle behöva en ny sköld snart, men det får jag klara mig utan ett tag till.
ta sig ut härifrån då? Ja. Ska man väl klara utan att behöva skjuta med en maratagua eller kasta en lilla av den. Ja. Inga problem. Ner i ryften igen. Men jag kommer inte spåna allt som jag vill. Det är bara precis för det, ja. Det är nog de sista. I'm gonna count that as a win. Thank you.
Okay. Målet med den här streamen är att jag ska kunna prestigea efter det här. Så låt oss i alla fall komma så pass långt. Där satt den.
Snart level 33. Just when I thought I'd seen it all, these flesh balls show up. For me. Runda 40. 14 kvar till mitt solorekord. Vänta lite med att ta hubbe Margon så att zombiesen har inget skola. Någon väder faktiskt ta då tror på bara nu har det till
Trodde inte det skulle komma så många fler som det gjorde. Jag drar tillbaka. That works for me. Jag bygger med henne för mig. Kompis också, nu när han kör. Snart kan man inte använda det vanliga svärdet längre, för jag ska inte ta så mycket skada på zombierna nu.
Jag har väl 34. Det är väldigt bra.
Det var nära. Men jag ska inte ner hit på det här platsen. Slått nytt rekord är inte vara nere i alla fall. Det kan jag göra med. Så får man hoppas att jag slår mitt personliga rekord också. Dags att kolla på där igen för att försöka få mattan. Och på andra sidan borde det vara mattsamrunda snart.
I'm gonna count better to win. Åh, det var Max Hammarunda. Vilken tur. Han har det. Tusen på de här fallande. Det är ju inget. Maybe this is the start of a winning streak. Den här då, runda 50. Bara fyra rundor ifrån mitt rekord.
Okej, då var man klar med rundan igen. Runda 51. Burnout kan faktiskt vara riktigt bra. Då var man officiellt nästan klar med även denna runda, tänkte jag. Väldigt snart, level 35. Nej,
Inte svårt längre. På väg att slå mitt rekord och jag har inte varit nere innan den här gången. Ja, varför går Margon där för? Det är jag inte förstår. Han, max ammo är precis det som jag vill ha. Nej. Ja. Jag tror att det var en kemikal antal. Nej. Inte sant. Missat två gånger.
Tror det var alkemikal båda gångerna, eller med fem rörd. Skulle jag ha sparat en sån nu, men... Jamen, så kan det vara. That works for me. 154. Det är för att slå mitt rekord. Jag kom till fram, det är både med... Det är... Jag kom till fram. Så jag... Mitt... Rekord på alla sätt. Jag har aldrig kommit längre än så här. Så. Thank you.
Precis vad jag behövde. Jag tänkte inte kommer så många. Vilken tur man har då. Att det bara var en som det var. Halvvägs till prestige. Jag har officiellt slagit mitt rekord, både solo och två player. Och inte en enda down än. Bra för 156. Yeah.
nu. Och det där var runda 56. Femoral and Hamsi. Nej, nu får jag gå in i det här stället. Det kommer ta 100 år. Men jag behöver ha upp skotten på min Narolakwa. Annars kommer jag inte klara mig. Runda 57, det är nytt rekord med 3 rundor. Max ammo var precis vad jag behövde. Tillbaka hit, för det tar evigheter på det här stället. Det är ett lätt ställe att spela på, men det tar lång tid.
Äntligen. Nu kan jag börja spela på riktigt igen. Förhoppningsvis. Det kommer att hända en del. Varje. Inte det. Inte trodde jag att det här skulle bli min rekordrunda när jag kör på en strategi som jag bara har provat en gång förut. Jag visste alla svärden när jag kör till sitt jobb. Kunde inte sitta bättre. Nu är det dags att dra till Waterfront igen. For me. Okej, en runda ifrån runda 60. Och jag har hållit mitt löfte, både slagit i mitt rekord och komma till prestige.
60 kv för de här rundorna är lätta. Max ammo sitter ju inte här med allting. Första banan som jag någonsin kommer till runda 60 på. Det här känns helt underbart. Runda 60 tog man ju också. That works for me. 60.
Jag vet inte vad jag skulle göra utan detta trubbel där nu. Hans rekord är 163. Men jag börjar närma mig. Något säger mig att en manglarunda snart. Hello and welcome to my stream. What a waste.
inte vara så många kvar. Maybe this is the start of a winning streak. Ska man ta runda 40 då?
det börjar närma sig runda 6, eller runda 40 menar jag. Jag hoppas att det är lite tillfört. Skulle ha använt alkemikal och inte precis. Hur jag tänkte det är, men... Jag får lösa problemet. Maxambo. Mer tur finns ju inte.
Nej. Min första down. Ska inte bli. Jag har inte åka ner. Jag har bestämt mig för det. Så nära 70, så jag ska till 70. Nej! Vad fan? Fan, så nära. Åh! Varför hade jag inte Marastaguan framme där?
men det är ändå nytt rekord med 13 rundor. Bara så besviken på mig själv att jag gjorde den där klantdownen. Det är dags att gå in i prestige. Så. Inte jättelångt kvar till Prestige Master nu. Då ska vi se hur man ligger till på leaderboard. Ja. Börjar likna något nu. Thank you for watching my stream. I'm really satisfied about getting 13 rounds better than my previous record. But I hate the thing that I was so close to round 70. But thanks for watching, and I will be back in probably not that long. Bye.